1260. Vilka är exempel på ekvationer som vi har sagt, ekvationer är hela tiden med lika med tecken där, lika med tecken där. Så B och C. C och B. Frågan, vilka är exempel på uttryck? Uttryck betyder att det finns ingen lika med tecken mellan dem. Så det ska vara A och D.